Hej och hjärtligt välkomna till den här kursen som heter Webbprogrammering 2. Jag heter Christian Olsson och jag är examinator för den här kursen. Tanken är att den här kursen är att vi ska titta på CMS:er, Content Management Systems. Vi ska närmare bestämt titta på en av de här olika CMS:erna. Vi ska titta på den som heter WordPress. Så hela poängen med den här kursen är att ni ska bli fullfjädrade mästare i att kunna hantera WordPress som antingen ett verktyg att hantera bloggar med eller ett verktyg att skapa fullvärdiga, riktiga, stora sajter i. Den här kursen har precis som många andra kurser ett innehåll, och innehållet i den här kursen är att vi ska börja med att titta på ett CMS. Vad är ett CMS? Vad kan man ha ett CMS till och hur är de uppbyggda och hur fungerar de? Vilka fördelar kan ett CMS ge och vilka nackdelar kan det ge? Vad finns det för olika CMS att använda sig av och så vidare och så vidare. Som jag nämnde tidigare så kommer vi i den här kursen att fokusera närmare bestämt på en specifik CMS som heter WordPress. WordPress är ett så kallat standardsystem. Det innebär det att du laddar hem WordPress och det du har fått är en grundplåt, en standardsystem där du själv kan modifiera det här standardsystemet för att få det att passa så bra som möjligt det företaget eller den organisationen som du vill göra sajten för. Dessutom så är WordPress licensierat enligt GPL-modellen, GNU Public License, vilket innebär att det är helt fritt att använda sig av. Det finns inga som helst kostnader eller andra restriktioner som kan stå i vägen. GPL-licensen som bland annat WordPress använder sig av är av den typen att det kostar inget och du förpliktar dig inte på något sätt, inga licenser, att ta reda på allt så. Vi kommer att titta på hur WordPress fungerar. Vi kommer att använda oss av de funktioner som finns inbyggda i WordPress. Vi kommer att programmera en del för att få WordPress att uppleva och bete sig på det sättet som vi vill. WordPress är moduluppbyggt, det vill säga det består av massvis med olika moduler som kan läggas till eller tas bort, aktiveras och avaktiveras och så vidare. Vi kommer att göra massa fräcka saker med WordPress genom kursens gång. Vi kommer att göra shortcodes, vi kommer att skapa plugins, vi kommer att göra widgets, vi kommer att göra teman från grunden och uppåt. Tanken är att ni som sagt ska bli fullfjädrade mästare på WordPress efter den här kursen är slut. Kursen använder Disco som samlingsplats. På Disco hittar ni allting som rör kursen. Det är där du har hittat den här filmen till exempel, som handlar om en liten introduktion till kursen. Allting som rör kursen finns på Disco. Där kommer du att se alla föreläsningar och där kommer du att nå alla moduler, allt inlämningsmaterial och så vidare. Där hittar du forumet och där hittar du handledningen via Adobe Connect. Där hittar du schema och så vidare. Forumen till den här kursen tycker jag är den primära stället att bolla idéer och frågor och svar på. När det är någon fråga du har så ser vi gärna att du tar upp det här i forumet. Vi kommer dessutom att erbjuda handledningar via Adobe Connect dagtid och kvällstid. Vi ser gärna att ni mejlar frågorna ni har till läraren dagen före helst, som det är en handledning. Samma dag går också bra. Ni kan även dyka upp på handledningen utan att ha några förberedda frågor, men finns möjligheten så specificera gärna ditt problem lite före handledningen, för då kan en lärare som har handledningen kanske ge ett bättre svar än annars. WordPress kör man på ett webbhotell. Ni som har något webbhotell sedan tidigare, om ni kanske har en plats på
Binero för att nämna något av de kommersiella webbhotellen. Ni kan använda det webbhotellet inom kursens gång. Ni som redan har eller vill använda er av webbkurs.ei.ov.se kan använda det som webbhotell. Webbkursservern är förberedd för att kunna prata WordPress utan problem. Det finns i de inledande föreläsningarna beskrivningar på hur du gör för att installera WordPress och så vidare, så det kommer inte att vara något problem. Så, för att få godkänt i den här kursen då, så är det några saker som ska göras i kursen. Så har vi tre stycken inlämningsuppgifter, ett projektarbete och en användarmanual som ska göras. De tre inlämningsuppgifterna som man kan få U och G på handlar om att första installera WordPress och byta tema på den. Det tar ungefär 6 minuter. Andra är att göra en shortcode som man kan använda sig av, och vad en shortcode är, det kommer att förklaras genom kursen. Tredje inlämningsuppgiften är att ni ska göra en widget. Widgeten kan göra nästan vad ni önskar, men den ska tillföra något till sidan. Den stora pucken som ni ska klara i den här kursen, den stora grejen ni ska göra, är projektarbetet. Projektarbetet är ett arbete som ni håller på med under hela kursens gång. Ni ska göra ett tema från grunden och uppåt, och det här temat ska vara för ett företag eller en organisation eller något annat som ni känner för. Mer specificerat om projektarbetet finner du såklart i på Disco under fliken projektarbete. Så till den här så ska ni då göra en användarmanual också. Man använder ju ofta WordPress som webbyrå för att ge en sajt till en organisation eller ett företag. Det är inte så att den som jobbar på företaget eller organisationen är någon webbdesigner eller webbutvecklare. Så normalt sett så levererar man en sajt och ihop med en användarmanual. En manual som beskriver hur kunden, en snickerifirma exempelvis, gör för att kunna göra olika saker på sajten. Vi vill att ni även gör en användarmanual som beskriver hur man gör vanliga saker på sajten som ni har skapat. Det är ganska låga trösklar för att klara uppgifterna i den här kursen. Det är inte så att jag har med mening satt ribban på en jättesvår nivå i den här kursen. Den svåra ribban lämnar jag i mångt och mycket över till er. Tanken är att den här kursens uppgifter, speciellt projektarbetet, kan slutföras på många olika sätt. Jag vill att ni efter den här kursens gång ska kunna presentera en webbsida som är jättebra. En webbsida som ni är stolta över. Det är det som är syftet med det hela. Ni kan få ett G på den här kursen på ett ganska enkelt sätt, höll jag nästan på att säga. Tanken är att ni ska göra en kurs som ni är stolta över. Ni ska kunna visa upp det ni har presterat i kursen och säga, det där har jag gjort. Det tycker jag är den viktiga saken att ta med sig när ni sitter och layoutar era sidor. Den här kursen handlar om CMS:er på det stora hela, och närmare specifikt om ett visst CMS som heter WordPress. Jag har kört kursen några gånger nu och folk brukar tycka att den är jättespännande, och man lär sig mycket av den också. Hur mycket man lär sig på kursen, det lämnar jag i era händer också. Det är upp till er att göra så bra saker som möjligt och lära er så mycket som möjligt på den här kursen. Jag hoppas och tror att ni kommer ha en härlig resa tillsammans med mig, Robert och Amir som har hand om den här kursen. Vi ses på handledningar och
kursen slutar när det börjar bli grönt och fint ute i skogarna. Jag tackar så mycket för uppmärksamheten och lycka till med kursen.